Varmt välkommen till Rikets Sammans kanalen på Youtube som handlar om allt som är roligt med privatekonomi. Vårt mål är att du varje vecka ska få konkreta tips, råd och inspiration för att ta din privatekonomi, ditt sparande till nästa nivå på ett enkelt och på ett roligt sätt. Jag heter Jan Bolmesson och detta är min fru Caroline. Hej! Idag är det dags för avsnitt 108 och det kommer handla lite om läsarfrågor och sådant. Mm. Men det känns som att vi är lite... Det var, ett, det var ett tag sedan vi spelade in. Ja, vi är lite ringrostiga känns det som. Ja, det är ju för, lite tvekande liksom. Ja. ja, men det är ju för att jag har ju varit två, nästan två veckor i Kenya, mm. rest runt och varit lite modig <här> faktiskt. Jag berätta. Nej men jag har ju till och med varit så här, jag som är så här försiktigheten själv, har varit liksom så här i områden där man inte rekommenderas av att åka av UD mm. nära somaliska... Det märkte vi inte förrän jag. jag kollade upp det och sen så berättade du att du hade varit där ja. just vid Somalias gräns. Ja. Och att, och berättade du <laughs> inte innan du... Nej. Ja. Anyway. Ja, vi behöver kanske inte prata mer om det. Men det var, det var ju, ju onekligen spännande. Mm. Eh, vi åkte igenom poliskontroller där, där man på vägen tillbaka såg att de hade skyttevärn. Vad eh, är en ny skyttevärn. Nej, men Det är väl liksom typ en bunker kan man säga med tung kul kulspruta. Liksom, och jag kommer ihåg när vi körde förbi och där jag stod så här, Ja, de hade nog inte haft den om de inte upplevde ett behov eh, av nej. den. Nej, det är inte bara att visa upp. Nej, nej, precis. Men mm. så, äh, Det var lite läskigt faktiskt. Men nu är det gjort, nu är jag hemma igen. Så mm. att nu kan vi börja köra som vanligt. Mm. Och eh, det kommer ju artiklar om detta på bloggen. Förmodligen inte i den här serien som vi nu skickar liksom avsnitt eh, som är 109 eller 110. Utan det kommer vara ett specialavsnitt på bloggen. Så då får man gå in där och kolla. Ja, det är som ett, ett blogginlägg. Liksom. Ja. Mm. Ja, precis. Men det var, jag var där nere för att då kolla upp liksom Better Globe som vi har pratat om på bloggen tidigare. Där jag fått väldigt mycket kritik, framförallt nu under våren. Så bestämde jag mig när att åka ner själv och kolla hur det ser ut med egna. Men jag var väldigt, väldigt positivt överraskad. Och Sen är det ju alltid, att vara i de här fattiga områdena är ju alltid en reality check. Mm. Det, det, det. det kan man säga. Liksom. Även om man har varit där flera gånger förr. Ja och framförallt särskilt vi som pratar mycket om rikedom och det är spara och index och vi ska ha liksom, avkastning mm. och där är ju mm. människor som, ja, men, som lever på liksom, ett par par dollar om dagen och liksom de har ingenting och samtidigt kan jag uppleva att de många gånger är mer generösa, mer lyckliga och sånt än vad vi kan vara. Men mm. jag tänker att det, det, får vara ett, det får vara ett samtal för ett annat avsnitt. Jag är sjukt nöjd över att vara hemma, sjukt nöjd över att slippa äta get. Jag har ätit get i en vecka Och med världens största avokados också. jumbo. jumbo. Men vi kör, vi kör dagens eh, Nu kör avsnitt. vi dagens <laughs> ja. som är läsarfrågor. Ja, mm. jag tänkte att vi skulle prata om inlåsningseffekten i bostäder. Alltså många av de här frågorna handlar faktiskt till följd av förra veckans och förra veckans igen. Med Pontus Kopparberg. Precis, avsnitten med tips om bostadsmarknaden. Mm. Ja. Det är roligt, alltså hur hur de här avsnitten som jag kan tycka är så här väldigt så här neutrala. Liksom så här, det är ingen som kan bli sur på att få lite tips kring bostadsmarknaden. Ja, men det var nog vissa saker som Pontus sa som kanske är så politiskt... Inkorrekta. Ja, men som att han var positiv till hyresbostäder med rätt hög hyra i storstäder. Ja, och det För ma att man ska kunna, om man behöver, flytta liksom inom ett kort varsel och, var och jobba någon annanstans. Mm. Och då ska man ju också ha den lönen kanske. Ja, men precis. För att kunna betala 20 000 i hyra på en, <laughs> yeah. på en bostad i Stockholm. Yeah. Och det är ju, liksom, det är ju ett klick liksom, som klarar det eller som vill det. Eller som, ja. som får ja. ska man säga, benefit från ja, det. det... det. Och, men sen så pratar man ju i politiken om att det är ju förkastligt mm. med de otroligt höga hyrorna på ja. hyresbostäder. Ja, har du läst på bloggen de här kommentarerna? Nej, jag har inte läst det, men jag lyssnar på nyheterna. Jag har lyssnat på nyheterna nu där du har varit borta. Vad ja, har du varit på nyheterna när Nej, jag varit borta? Men, eh, P1 har ju en sån här nyhetsvärm liksom, som man kan lyssna på. Okay. Och då har det ju framkommit att det är en het fråga liksom med, ja. med bostäder och ja. hyresbostäder framförallt. Ja, jag kan säga att det har ju syns i kommentarerna på ja. både YouTube och... Men var det bara det som var liksom... Ja, oftast var det det som folk... Mm. Vem, vem tusan har råd att betala 20 000 för ett eh, boende? Mm. Eh, men jag tänker att vi ska prata lite om inlösningseffekter. Vi ska prata om hänsyn till inflation vid försäljning av bostad, mm. Någonting vi glömde ta upp med Pontus. Eh, vi ska prata om liksom, hur mycket vågar man låna? Vad är en rimlig skuldsättning? Eh, sen så tänkte jag ta eh, lite andra frågor som är inte om bostadsmarknaden, men eh, sälja av fonder som har gått med vinst eh, och eh, sedan spekulera en aktienedgång och sen räntefonder versus sparkonto med insättningsgaranti eh, och sedan byta ut eh, långa räntefonder. Den här klassikern också, liksom alltid ränte, eh, räntefonderna. Mm. Och allt detta kände jag att jag zonade ut. Men, men det kommer att bli begripligt sen för de som, är, <laughs> som lyssnar på detta för första gången. Jag ja. så, långa räntefonder, ja. ja, det här är nog inget för mig. Men ja. det är det. Ja, det är det. Det ska vi prata om. Så att det, det är dagens avsnitt. Eh, och precis som vanligt innan vi kör igång, så av, de här avsnitten är inte sponsrade. Jag tror inte ens vi har någon sponsrad länk i dagens avsnitt faktiskt. Eh, innehållet, eh, liksom, åsikter och rekommendationer är inte att betrakta som finansiell rådgivning utan man ska uppfatta det som, liksom, som en allmän information. Eh, och, det är som vi säger. Ja, och, naturligt, mm. och naturligtvis är det så här historisk avkastning är en garanti för framtida avkastning och investering kan både minska och öka i värde och i värsta fall kan man förlora sitt insatta kapital. och sen Detta avsnittet bygger på sådant som vi liksom, andra källor som vi har hittat och vi bedömer trovärdiga, men att, eh, det är inte någon garanti utan man behöver alltid kolla med sin egen rådgivare. Mm. Eh, vill man veta mer om de här villkoren som vår jurist älskar och tvingar oss att säga så läser man på riketssammans.se snedstreck villkor. Yep. Då kan vi köra på första läsarfrågan. Vill, ska du läsa dem som vanligt? Och då är det Ida som undrar så här, hon skriver så här. Kan vi, utveck kan vi utveckla inlåsningseffekten? Man hör ofta att äldre inte kan flytta ifrån sin villa. Jag kan inte tänka mig att de går back på affären, så vad exakt är det de inte kan? Är det villan som köptes på 70-talet som har gått upp så mycket i värde att skatten äter upp en stor del av vinsten? Och att de då inte har råd med bostadsrätten på 100 kvadratmeter i stan? Är det då systemet eller förväntningarna som är felkalibrerade? Mm. Bra fråga. Ja, precis. Vad nämen, tänker du nu då? Jag skulle, jag skulle väl säga så här. Att det, det är ett det är framförallt två inlåsningseffekter som jag ser det. Sen är det så mycket, liksom sagt, jag försökte till och med googla för att verifiera mina åsikter, men precis som Ida säger så verkar liksom, alla prata om inlåsningseffekter men det är typ ingen som har bemödat sig att definiera den. Mm. Men jag tänker att det är framförallt eh, två saker faktiskt. och Det ena är det exemplet som hon, som hon beskriver. att människor, med äldre som... Ja, men människor som till exempel har, de köpte, ja, som vi, vi köpte ju vårt hus när barnen var små och sen så bor man i huset tills barnen har flyttat ut och så har man kanske liksom så här ett hus som är för stort för ändamålet. Man, man är kanske bara två där när man var fyra innan. Mm. Men det är till och med kanske så här att man har inte hälsan riktigt så man kan inte gå på ovanvåningen. Man kan inte ta hand om huset, hand om huset mm. på det sättet som man ska. Och, och så vill man liksom flytta till en lägenhet och då uppstår när man då säljer det så har man gått så mycket, liksom, värdet har ökat mycket, i, liksom, huset har ökat mycket i värde och då får man betala en liksom, här den här 22 procent liksom, skatt. Om man skulle sälja? Om det. man skulle sälja och då skulle den här, precis som Ida skriver, då, skatten vara högre än att man kan köpa en motsvarande lägenhet på samma nivå, liksom i samma prisklass. Och Då måste man kanske sänka en prisklass eller få ett mycket mindre boende. Ja. Men med att man kan liksom inte anpassa sitt boende efter en boendesituation man, kan, man, kan, man vill ha. Nej. Så att man kanske får en lägre standard. Mm. Och då tänker man, varför ska jag byta ner mig till lägre standard? Då kan jag ju lika gärna bo kvar. Men då, då skapas den här liksom, trögheten på marknaden. Den Så att folk flyttar inte när de kanske folk... vill eller ja. borde. Mm. Ja. Ett annat problem här som uppstår, det är ju att till exempel äldre kan ju många gånger idag ha svårt att få lån. Då har yeah. jag varit med, med människor i vår omgivning som liksom går till pension och säger jättesvårt att få ett bostadslån. Eh, för att bankerna tittar ju inte på balansräkning utan de tittar på resultaträkning. De tittar inte på hur mycket huset är värt eller hur mycket liksom, skuld du har utan de tittar så här, vad tjänar du per månad och hur du råd att betala räntorna. Ja, och då tittar de på pensionen man får in. Ja, till exempel vi, vi hade ett par bekanta som hade liksom, en lägenhet för med, 10 plus miljoner kronor eh, och sen så liksom de länge, så ville de renovera den innan de sålde det. Men de fick liksom inte lån till renoveringen för att trots att huset kan, eller lägenheten var kanske värd säg 10 miljoner och de var bara belånade till 3 miljoner, så de hade 7. De hade, de hade mycket de hade mycket, de hade mycket pengar. Jo, de hade ju stort utrymme i lägenheten, men eftersom de var pensionärer och inte hade någon pensionsinkomst så fick de inte låna i alla fall. Mm. Så där kan det också vara ett problem att om man säljer sitt befintliga då, hus, så ett annat exempel, det kanske inte har ökat så mycket i värde, men man har inte råd att köpa den nya bostaden för man får inget lån på den medan man kan bo kvar i den man har. Mm. Häng med, Så det, är en, det, är en, det är en andra inlåsningseffekt. Den tredje inlåsningseffekten händer ju vid prisnedgång. Att säga att man är då student eller till exempel man flyttar ihop med, med en tjej eh, eller att man... Eller kille, ja, en kille... Eller en partner. Ja, tack Caroline. Vi måste vara korrekta här. Ja, jag pratar, alldeles, pratar ur mitt eget ja. perspektiv. Um, man flyttar ihop, med man flyttar ihop med en partner. Man flyttar ihop med en eh, partner. Eller att man är två, man bor i två år och sen skaffar man barn och så behöver man liksom en större lägenhet. Har då den lägenhet man har haft sig sjunkit med 10 procent, ja då har man ju ingen kontantinsats längre. Nej. Och då är man ju kvar, då är man ju inlåst i, den, eh, i det boendet som man är i just nu. Och det är det jag också brukar säga, så här, att det stora problemet med en bostadsbubbla kommer inte vara att folk kommer få gå från hus och hem utan att de här inlåsningseffekterna kommer att öka. För att säg att du har köpt en eh, bostad för en miljon, då lagt 15 procent, 150 000 eh, i, vad heter det? I, i kontantinsats och den sjunker med 15 procent, då är kontantinsatsen borta. Mm. Och då, kan du inte köpa, då har du inte en kontantinsats till något nytt boende utan då får man bli kvar, så man kommer bli inlåst mm. i Men sitt Men är det boende. därför som man pratar om det nu eh, i politiken? Ja, alltså, som, en, som en sak som... Eh, Ja, men varför pratar man om den? Nej, men varför för är det, den aktuell? Liksom? För, nej, men det är, det är för detta är ett jättestort problem för vi har en trögrörlig bostadsmarknad. Just det, nu har vi väl ja, men det? Har vi har haft vi haft haft länge. Det Då har vi haft det jättelänge. och eh, Det har ju varit på grund av den här eh, hyresregleringen, eh, att eh, vi kan, man kan till exempel inte flytta dit jobben finns. Det, det är ju till exempel jättedåligt. Eh, på man kan sådan. inte flytta för det finns inga hyresbostäder. Man måste ju ha någonting snabbt ja, oftast. Ja, ja mm. till exempel. Och då är man kanske säga att vi skulle liksom göra ett jobb i Stockholm i ett år. Det är inte som att vi vill köpa ett hus i Stockholm och riskera de liksom stora nedgångarna. Och Sen var det faktiskt så att jag kom, vi var för några år sedan så var jag på ett bröllop. Och så satt jag bredvid en statssekreterare. Oh, nu kommer den en historia. Ja, ja mm. men så satt jag bredvid, och liksom, men så här, efter att ha druckit några glas vin så vågade jag, med liksom ordet till mig och frågade, liksom väldigt så här, kanske o opolitiskt korrekta. Innebörden vara så här, är ni politiker dumma i huvudet eller är det bara så att ni inte kan prata om vissa saker eller att vissa saker är så här. Vad tänkte du då att nej, men de kring, var dumma kring? Nej, men kring? Just då var det bostadsmarknaden som vi pratade om och mm. den här statssekreteraren sa så här, ja, nej, men det är vissa saker som är väldigt svårlösa eller väldigt politiskt omöjliga, men det fattar ju inte att vi inte fattar problemställningen. Och då sa den här personen också så här, att det finns två sätt som man kan förstöra en, förstöra en stad eller förstöra en bostadsmarknad. Och då var det genom kärnvapen eller hyresreglering, vilket mm. jag tyckte var ganska illustrativt. Men hyresreglering, så vad, vad är det nu Ja, egentligen? Ja, men, ja, men det är ju att, jag borde kanske veta. Nej, men det är ingen fara, utan det handlar ju om att vi har i, sta, svenska staten har ju bestämt ja, hur hyrorna ska sättas. Så yeah. var det ju förut, för, för, mm. utfall, för att det var ju det Pontus pratade om, att till exempel en lägenhet i Umeå kunde ha en högre hyra än en lägenhet på Östermalm. För man tyckte att lägenheterna på Östermalm var eh, av sämre kvalitet. Man tog inte hänsyn till läget Nej. Över mm. överhuvudtaget. Men, i alla fall, jag har också tyckt att detta är liksom så här klurigt förklarat på ett bra sätt. Men jag måste säga så att eh, Nestor, han är ju en av våra läsare mm. på bloggen. Och eh, det är roligt för jag, jag vet inte så mycket om honom, mer än att han har jobbat eh, väldigt länge i finansbranschen, på bank och nu är han liksom i pension sedan många år. Och han är väldigt, väldigt klok. Och han var så här, nej, ja, nu har jag gått i pension, nu kommer jag inte svara mer på bloggen. Men så har han dykt upp nu igen. Och det är... roligt. kan inte att, hålla sig borta. Det är vi glada för. Jätteglada för. Jag har till försökt bjuda in honom till en poddman, det vill, det vill han inte. Men han skriver i alla fall väldigt bra kommentarer. Mm. Och i en kommentar så förklarar han hyresregleringen. Och jag var bara så här, detta är den bästa förklaringen av hyresregleringen som jag har hört. Så jag tänker att du ska få läsa, läsa upp den. Och, eh, nu ska vi se här. Då är det då som har skrivit så här. Den hyresreglering vi har gör att marknaden inte fungerar och att vi får en extrem bostadsbrist. Låt oss leka med tanken på att bilmarknaden skulle regleras på ett liknande sätt. Över en natt stiftas en lag att inga bilar får kosta mer än 100 000 kronor. Med ett undantag att 50 000 bilar får produceras till marknadspris. Vad skulle då bli effekten? Inga nya bilar förutom de 50 000 skulle produceras. Efter några år skulle det bli en bilbrist. Folk skulle betala svarta pengar för att få köpa en begagnad bil. Föräldrar skulle ställa sina nyfödda barn i bilkö för att få köpa en bil ur kvoten när de blev myndiga. För att sälja bilar för 100 000 kronor skulle fabrikanterna slarva med kvaliteten för att få råd att producera lite större modeller som folk vill ha. Hela samhället skulle ta skada. Men det var ju så öststaterna fungerade från andra världskriget fram till 1989 då muren föll. I Sverige har vi fortfarande ett Östtyskland på hyresmarknaden. Vi ser ju också konsekvenserna av detta. Tyvärr vågar inget politiskt parti påbörja en sanering av systemet. Så länge inte detta sker så kommer våra problem att kvarstå. Alltså Okej, okay, vi... så han liknade hyresmarknaden vid eh, en, en icke-fungerande bilmark bilmarknad. bilmarknad. Ja. Mm. Jag, tycker ju, jag tycker ju... Jo, men är... det är en spännande mm. Nej, jag, liknelse. Jag, ja. för jag tycker detta är liksom så här, för det är precis så det är. Liksom så här, man får bara liksom vissa, vissa lägenheter, då är de är nyproducerade för att ett marknadsmässigt mm. värde. Människor ställer ju kö, Vi har ju ställt våra barn i, i bostadskö. Ja, mm. liksom, för att de ska ha något att bo, någonstans att bo sen, ja, när de blir vuxna. Ja, men har precis. Ha en möjlighet eh, till det där. Mm. Vi ser ju också nu att det säljs väldigt dyra lägen när man slarvar liksom med, med, med byggkvaliteten, precis som han skriver här. Yeah. Man bygger fel typer av bostäder, för att liksom, man bygger hellre bostadsrätter än man bygger hyresrätter. Och vi har liksom inte den här, liksom, vi har, till exempel i Stockholm så är det i princip omöjligt att få tag på en annan hyresrätt och vi har de här svarta, liksom, folk köper lägenhet och svart. Yeah. Mm. Så, att, så att det yeah. där, Väldigt bra skrivet av Nestor. Ja, mm. så att, tumme upp till Nestor, eller flera tummar upp, tänker jag. Mm. Så att, känns det... Känns det liksom ja, men jag såhär, tror jag förstår det bättre nu. Ja, jag tänker annars får vi väl liksom bjuda tillbaka Vad Var det någonting mer vi ville, vi ville säga här kring... Eh, Inlåsningseffekterna, Inlösningseffekter inlösningseffekterna, ja. Och hyresregler? Nej, nej, nej. Jag, jag tror inte... Alltså, att att man kan säga så himla mycket. Men det, alltså, jo, det vi skulle kunna säga, det handlar ju om, så vad ska man göra då? Och, mm. och Det man ska göra är att försöka. Jag tror att ska man köpa en bostad så ska man ha en tioårig horisont. Och Kan man inte ha en tioårig horisont så tror jag att man ska hyra till hyra i andra hand eller ja, men försöka lösa det på, på något annat sätt. Men tänk du en student som har fyra års horisont eller mm. sex eller något sånt. Mm. Då bör man ju inte köpa. Det är ändå rätt lång tid man ska bo i sin Ja, by. Men, men det kan ju vara så. Vi träffades ju på studentkorridor. Det var ju väldigt det var billigt att bo där ändå, får man väl säga. Eller? Gen, ja. Nej. Jag tycker ju det nej, jag, för det kanske inte var. Strunt vi, vi träffades där ja. ja men jag tror vi betalade 2 500 mm. i månaden mm. och jag tror att allt med studiemedel var sjukt halvt mm. Så vi betalade väl tre, 30 procent. Typ ja, det var bara jag som betalade mer när jag bodde i andra hand. Och så. Ja, mm. så, att, så att, nej, men att försöka ha 10 ha, ha liksom tioårigt perspektiv på sitt boende. Att det är kanske bättre att vänta eller kanske bättre att köpa lite större. Så att om man är så här, men vi planerar barn, kanske inte nu, men om två år. Ja, men det kanske är bättre att köpa den lite större lägenheten redan nu för att kunna mm. liksom växa mm. i den så att det inte gör någonting för att bostad, Den effekten bostadsbubblan kommer ha är ju att man kommer få liksom bo, bo kvar. och, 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 och men om man Effekterna kvar, blir då... i vilket fall samma. För du kommer ju bo länge Jajaja. på ett ställe. Det kommer ju ändå vara samma tröghet. I, ja, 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 vi precis. löser inte trögheten i marknaden utan Nej. vi löser det för individen. Ja, precis. Mm. Och, och Detta, detta är ju väldigt fascinerande. Jag pratade med dig här innan för att det var också någon annan läsare, Tack för tipset, som pratade om så här, men i höst så kommer det släppas en film, The Push, som är av en dokumentär av Fredrik Gertten vad han som gjorde den här Bananas. Eh, som som dol blev arga för. för. Han har för. gjort någon cykel, bike versus car eller något ja, sånt. Också. Också, mm. Den har jag inte sett. Nej. Jag har sett Bananas, men jag har inte sett den, den andra. Eh, och, eh, den ska, 8 september tror jag, eller 6 september tror jag är premiär, 8 september så ska han hålla någon eh, live-diskussion med en massa, massa biografer i Sverige. Så jag tänkte att jag skulle gå och se. Uh, och och den handlar om, det Push handlar den om? Den handlar om hur människor pushas ut från lägenhet, alltså hur vi plötsligt får städer utan arbetarbostäder, hur vi får städer, till exempel i London, där väldigt många fastigheter ägs av investerare, men där bor ingen i dem. Hela hus som är helt nedsläckta, gator där det inte är några bilar, för att folk har köpt fastigheter och tjäna pengar på dem, istället för att folk ska bo i dem. Och att den här snävridningen på bostadsmarknaden, Lite det låter ju helt sjukt. Ja, ja. Det får vi, säga. ja vi får mm. se den och jag har faktiskt mejlat och höra om, om Fredrik skulle vilja ställa upp i podden. Vi <laughs> får se. Jag hade varit lite starstruck. Det, <laughs> liksom. Men ja, vi får se. Är det någon som känner Fredrik Gertten och kan lägga in ett gott ord för oss så uppskattas, uppskattas det. Yes. Man tänker att han är Malmöbo, och vi är Malmöbor. Ja, då det är, liksom, är det en ja, inbördes det, förståelse ja, redan precis, där. Liksom. Ja, precis. Så att det är någonting att faktiskt ha koll på, push, pushthefilm.com. Han mm. vann pris på Köpenhamns filmfestival, publikens mm. pris för bästa dokumentär. Mm. Så att, nej, detta är ju väldigt, väldigt intressant. Väldigt, eh, Jag fick också förresten den här Riksgäldens rapport, eh, som vi pratade om med Pontus, att Riksgälden har gett ut de här Det visade sig faktiskt också att Niklas, det är Niklas kusin, så att honom Vänta, kan Niklas? Delmars kusin. Ja, han, som, okay, man... han, han som känner alla. Han eh, <laughs> till oss. Ja, så att eh, det ska vi också göra ett poddavsnitt om. Ja. Med, Vad bra att vi har någon som känner alla. Ja, precis. Mm. Men jag tänker att vi, vi, vi fortsätter till, till nästa fråga som är relaterad till, till det här faktiskt. Mm. Ska du läsa den? Det är från Magnus mm. och handlar om inflation vid försäljning av bostad. Finns det någon som kan förklara varför man inte tar hänsyn till inflationen när man beräknar vinst vid försäljning av bostäder? Mm. Och, och För att förstå problematiken, jag har ju tagit upp detta vid flera tillfällen också, men glömde ta upp det när vi hade Pontus här. Men säg då liksom att, eh, jag brukar använda min mammas hus som exempel. Mm. Min mamma, eller vi, flyttade in i då ett hus i Malmö eh, 1988. Så det är väl vad är det, 30, 30 år sedan. Eh, och säg att det huset kostade en miljon, det var ish vad det kostade. Och säg att det idag skulle säljas för 1,8-1,9 miljoner. Att det har dubblats i, i värde. Då skulle många säga, så, skitbra, du vet tjänat en miljon eh, på, på det här huset. Men om man eh, då tittar på det och tittar, tar hänsyn till inflationen, alltså mm. vi inte bara tittar pris för att betala det. pengarna och, ut, urholkas med tiden. Mm. Ja, precis. Och det kan man göra så på ekonomifakta, räkna på inflation så kan man kolla det. Men då kan man säga att 1,9 miljoner idag och 1 miljon 1988, är samma. Mm. Så det vill säga, pengarna har halverats i värde från då 1988 tills, tills mm. idag. Mm. Så att, eh, liksom, och det värsta här som då Magnus ställer fråga kring är ju att om då min mamma skulle sälja detta huset och eh, då skulle hon få betala skatt på de där 900 000. Så hon hade betalat 200 000 i skatt eh, på en icke Alltså på en obefintlig... Något, något som inte ens är vinst. Nej. Utan hon, hon har betalat 22% skatt på liksom bara liksom en illusion, illusionär värdeökning. Och detta kan jag liksom ibland tänka så här, och hoppas att den människa som kom på det på Skatteverket fick en fredagstårta. Ja, men, men hon kommer ju ändå ha pengarna i handen. Är inte det värt någonting då? Liksom? Jo, ja, absolut. Men om du tittar vad du kan köpa för dem, du kan ju inte köpa mer hus. Alltså, Har det varit en real värdeökning, ja, då skulle du potentiellt kunna köpa ett, två hus för samma summa. Är du med? Om... Nej, jag är inte riktigt med. Nej, men det är kanske är dåligt. Du satte mig lite på potterna, Men alltså, hon kan ju inte köpa mer för de pengarna idag än vad hon kunde köpa med för dem 1988. Är med? Det är ja, ja. samma mängd pengar. I, i, de facto är det ju mindre pengar Mm. Eftersom 1,9 miljoner hade ju bara varit att, att hon fått tillbaka pengarna inflationsjusterat. Men eftersom hon betalar skatt på det så går det ju till och med back. Att mm. man får mindre pengar än om man bara liksom pengarnas värde hade varit oförändrat. Mm. Och, ja, det är lite svårgreppbart, men jag tror jag... Nej, men säg. Låt oss, låt oss dyka in. Vad är det du tänker är svårgreppbart? Jag vet inte, det är något som inte riktigt klickar här. Alltså, det faller inte ner en lätt riktigt. Ja, vi behöver inte dröja för länge med det här. Jag vet inte om det är så att det bara behöver gå lite tid så att jag ska förstå detta. Men det är, det är som att jag har förstått det halvvägs bara. Mm. Men, okay, jag vet inte om jag ska, hur jag ska förklara, men säg att du hade 100 kronor 1988. Mm. Ja, så kan man Ett sätt att se på inflation är ju att säga att okay, idag så hade du bara kunnat köpa motsvarande 50 kronors värde. Är med? De har tappat halva sitt värde. Ja. Hänger du med på det? Mm. Ja. Eh, på grund av inflationen. Om man då säger så här, okay, så hur, mycket, hur många hundralappar hade jag behövt idag för att ha lika mycket pengar som jag hade 1988? Ja, då hade jag behövt 190 eller 200 kronor. Det säger samma, samma sak. Så idag 200 kronor idag det 100 kronor 1988. Värdet samma. Så om du tittar, om vi skulle jämföra detta med guld, och säga att priset på guld var oförändrat. Säg att du då 1988 fick då ett, ett gram guld för 100 kronor, så får du idag för 200 kronor fortfarande bara ett gram guld. Mm. Är du med? Yeah. Om det hade varit en riktig värdeökning, att det hade varit liksom så här 100 kronor till 400 kronor, då hade du fått två gram guld. Mm. Men det får du inte. så Om vi då använder mammas exempel och relaterar det till guld. Då. Så 1988 kunde hon då för, för köpa ett hus eller ett kilo guld. Mm. Medan idag så hade hon haft, fortfarande kanske kunnat köpa ett kilo guld, säger vi. Men det hade kostat 1,9 miljoner. Men eftersom hon får betala 22 procent skatt så får hon ju mindre än ett hon kilo mindre guld. guld ja. Ja. Mm. Och då har man de facto förlorat pengar. Det är det jäkligt tufft alltså. ja. Jo, jag tror det. Jag, ja. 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 Det blir ju mycket stökigare för att du betalar ju skatt på någonting. Men man känner sig är... så blåst. Ja. Det är ja, ja. nog det som är det jobbiga. Ja. För att man, jag vill inte liksom gå till den känslan av att vi blir blåsta. Ja, ja men precis. och Det är, ju därför, det är ju därför som... som för magn... att det är liksom, vi förväntar oss att man ska ha gjort vinst på ett hus. Ja. Och en stor del av det när man jämför liksom prisökningar så tänker folk så här, ja men du vet, vi köpte det för en miljon, nu säljer det för 1,3 miljoner, vi har gjort 300 000 vinst. Ja men du kanske inte har gjort 300 000 vinst, du kanske bara har gjort 150 000 vinst, för resten är inflationen. Så, mm. att, så att infla mm. Det är ju därför jag säger så här, inflationen är ju liksom en hemsk grej. För det är ju ett sätt att liksom av, av staten att beskatta oss en gång till, mm. fast det inte syns. Mm. Att det ärligare kanske varit att ha 100 kronor i januari och sen så i slutet av december plockar de bort två kronor så att det står 98. För då, kan jag, då är pengarna lika mycket värda, men då hade ju folk reagerat. Men, så då säger man så att ja, det, det står fortfarande 100 kronor i december och det står 100 kronor i januari, men det är bara, du kan i december bara köpa motsvarande 98 kronor. Och Det är väl detta som liksom många pratar om, och Riksbanken har sitt mål att vi ska ha 2 inflation. och Idag när vi spelar in detta, vad är det idag? 3 juli, mm. så mm. nämner det ju Riksbanken fortfarande räntan oförändrad liksom för att man pratar om inflationen. Ja. Så att... Eh, finns ja, en varför, varför pratar man nu inte om den här inflationen när man ska beräkna vinst på försäljning? Ja, för det hade ju varit jättemycket mindre skatt till staten. Ja. Så att, nej, jag tror inte... Jag, jag är ju som Magnus, egentligen har jag ju samma fråga. Alltså finns det någon som kan förklara varför man inte tar ta hänsyn till inflationen? Men så är det ju alla tillgångar. Vi får inte betalt för inflation med eller med räntor och sånt heller. Nej, Utan men, detta... nej, men varför, varför pratar vi inte om det? Att det här, nu så är, gör jag så här mycket vinst, men mm. en del av det är bara Nej, för, att ju för att det är, är precis, som du, pre liksom. precis som du sa, för att det är svårt att förstå. Nu har vi liksom ägnat nästan ja, vi tio ägnat. minuter åt den här frågan och det är kanske liksom fortfarande otydligt. Det är för det är precis man måste tänka det en, och två och tre gånger. Jo, men det är också kopplat till känslan av att bli blåst. Ja, ja, ja. Och det är därför som det är, för min del tror jag jobbigt, var jobbigt att förstå. Ja, ja. För jag så. visste så att jag kommer gå in på någonting nu som <laughs> känns jobbigt. Ja, nej, men precis. Nej, men så Magnus, det är nog för att det är både är svårt att förklara det och för att vi hade känt oss så jävla blåsta. Ja. om vi hade gått in på och ja. pratat om det. Ja. Jag hade önskat att man tog hänsyn till det, men mm. det mm. funkar inte riktigt så. Tyvärr. Men jag är på din sida, Magnus. Absolut. Mm. Ska vi ta nästa fråga? Vi tar nästa fråga. Uh, som, uh, det är två jag... frågor som egentligen är samma typ. Så att Det är både från Josef och från Jenny. Ja, men jag börjar från Josef här då. Mm. Hej, jag och min fru har husdrömmar i Stockholm och sparar och jobbar för fullt. Vad, kan vi få låna? vad vi kan få låna är en sak, men hur mycket vi vågar låna är en annan. Har ni några generella tips? Mm, ska vi ta det, nästa också? Ja, och Jenny skriver, vad tycker ni är en rimlig skuldsättning för ett hushåll? Sett i multiplar av nettoinkomst? Shit, Jenny, alltså. <laughs> vad då? vad tänker du? Det är sådana ord jag aldrig har rört mig med. Jag är alltså imponerad. Jag fattar inte vad det betyder. Vi tar det sen. Ja. Ju lägre desto bättre såklart, men man betalar i livskvalitet med att försöka vänta ut bostadsbubblan. Ja. Ska vi försöka bena ut detta? Vilken ska vi ta först? Då? Är det Josef? Nej, men jag, grejen är att jag tänker så att svaret, svaret hänger ihop. De hänger ihop. De ja. hänger ihop. Mm. Så att eh, om vi tar den första, som alltså är vad, vad man kan få låna och hur mycket man vågar låna. Men där har vi också varit och tittat så. Vad man kan låna och hur mycket man vågar. Och Det är verkligen en, nog en sån fråga som många sitter med. Absolut. Och, jag ska försöka ge ett enkelt svar mm. på det här. Det, det första svaret, som kanske inte är så enkelt, är naturligtvis att man måste ju ta hänsyn till sin egen ekonomi, sina framtidsdrömmar och liksom så här, med sin tanke om framtiden. Mm. Det mycket enklare svaret är att jag skulle säga så här, och detta har jag fått bekräftat både från Pontus och från massa folk som köper och handlar med fastigheter, som säger så här. Idag är de svenska bankerna så pass restriktiva att man kan utgå från att det du får lån på, det kan du köpa för. Men för att mm. de, de, tar de vill så inte mycket... låna ut överhuvudtaget på någon slags gräns. De vill nästan Visst. inte ta någon risk. Så att mm. idag man har man de här, jag tror de heter KALP-kalkyler, kvar att leva på kalkyler. Om man räknar med räntor på 5, 6, 7 procent et etc. Det var ju till exempel som en kompis som köper mycket fastigheter. Han säger så här, liksom, får du lån av banken för en fastighet och köp den. Mm. Alltså, det, det, det är så pass liksom, så här, att man kan nästan använda banken som en kvalitetssäkring. Det har inte alltid varit så, det är inte säkert att det alltid kommer vara så, men just, just nu när vi pratar runt 2019 så skulle jag säga att det är ganska ganska rimligt mm. eh, faktiskt. att bankerna, bankerna är mer försiktiga. Det är, det är inte som det var liksom i USA, eh, som i den här filmen eh, Get Short, eh, Big Short, eh, där, där de, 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 de pratar med någon strippa som har sju fastigheter och de bara liksom öste lån på folk. Så är det ju inte. Eh, nej, det är inte riktigt så i Sverige. Nej, nej. så att jag, skulle, jag skulle säga... Hur, hur mycket man vågar låna, så ska jag säga, ja, men låna på det som du kan få lånelöfte på. Särskilt idag med amorteringskravet. Och där kommer vi egentligen in på Jennys fråga, mm. eh, som är multipel av nettoinkomst. Så att då titta, om jag tar exemplet att man... Nettoinkomst, vet vi vad det är. Ja, det är lön efter skatt. Yep. Så att, säg att man i hushållet drar, drar in då till exempel 700 000 på ett år. Eh, på ett år. Ja, om man tar en multipel 5 det, så 700 000 gånger 5 är 3,5 miljoner. Är mm. du med? Så att då, då, jag tycker att man kan ligga på en multipel runt 5. 4, 5 alltså som 5. en tumregel då, att ja, man kan låna så mycket, ja, ja. har man råd med. Ja, mellan, och vi har ju det här amorteringskravet just nu som säger att eh, om du lånar mer än 4,5 gånger din årsinkomst så får du amortera en procent extra. Mm. Och då hänger ju det ihop med den första frågan. Liksom att, då att ligga på 4,55 gånger sin årsinkomst tror mm. jag är ganska, ganska rimligt för dem. Jag tror det är där de flesta ligger. Sen är, har jag ju sett folk som ligger på över 7 och folk som ligger under mm. upp på 2-3. Mm. Eh, då kan man egentligen också säga det som att multiplen kan man tolka som hur många årsinkomster, om vi betalar alla, vi hade inte mat, vi hade inte kläder, hur många årsinkomster hade det tagit oss att betala av? lånet. Då är det det som vi räknar på multiplen. Mm. Okay. Ja Så att det, blev det blev det förståeligt? Jo, det blev förståeligt. Ja. Men vänta, jag ska bara säga vad Jenny skriver. Ju lägre, desto bättre såklart, men man betalar i livskvalitet med att försöka vänta ut bostadsbubblan. Mm. Eh, vad är det hon försöker säga? Jo, nej, men Om man sparar mycket, att man säger att vi köper bara, vi, köp, vi kan köpa för 3,5 miljoner, om vi köper mm. någonting för en. Mm. För att det ska minska i värde, så sparar vi under den tiden. Då kan man göra det, men då betalar man ju livskvalitet, för man har kanske inte det hus man skulle önska ha. Nej. Eller man, man får pendla långt eller ja, ja, man får göra massa andra saker. Så Jag skulle säga så här, att utifrån ett rimlighetsperspektiv tycker jag ju faktiskt att amorteringskravet i Sverige är ganska bra. Som är så 4,5 gånger din års, eh, årsinkomst, annars får du amortera extra. Och då får man, och där kan man väl också säga så här, att amortera att försöka amortera de här 2-3 procenten, alltså att man amorterar på 25 eller på 30 eh, 30, 30 år. Mm. Faktiskt så att man ja, men Inte för att man behöver bli skuldfri tills, tills man går i pension, men så att man har liksom tillgångar. För, för det pratar vi ju i det här avsnittet med Paolo Sundin, att när man är ung så har man ett lågt finansiellt kapital, men ett högt humankapital. Och så är uppgiften man har att göra genom livet är ju att Öka det finansiella kapitalet fram till pensionen. För när du går i pension så minskar ditt humankapital. Och Ditt humankapital var ju så att hur lätt det är att få jobb. Det är mm. jättesvårt när mm. man är 60, ganska lätt när man är 25. Men annars, när man är 25 har man inga sparade pengar. Så när man är 65, då ska man ha mycket sparade pengar. Så, att, så tänker jag. Does it make sense? Mm. Ja. Ska mm. vi ta nästa? Då tar vi en, fråga nummer fyra, mm. som handlar om att sälja fonder med vinst. Mm. Johan skriver, jag innehar ett vanligt fondkonto, AISK, eh, inom parentes, eh, som då innehåller ett antal fonder. Dessa fonder har presterat som högst med 140 avkastning respektive som lägst med plus 65 avkastning. Anser ni, om man avser sälja en viss andel, i eh, hela fondinnehav, av dessa fonder att det är klokast att sälja av fonder med högre respektive lägre total avkastning? Mm. Min tanke är att om man väljer att sälja av fonder med låg avkastning så behöver man vid försäljningstillfället betala minst eh, skatt för vinsten. Om det uppstår en finansiell nedgång framöver kan man vid det läget, om behovet då finns, sälja av fonder med idag högre mm. avkastning. Mm. Ja. Ja, kan, eh, jag måste... kan vi bara summera varför Johan egentligen... Jo. Säger. Jo, då säger han så här. Han har fonder som han förmodligen kanske ärvt eh, av mm. sina föräldrar eller fått mm. som barn och så har de stått på ett sånt här gammalt eh, aktie och fondkonto. Yep. När man har ett aktie och fondkonto, då betalar man 30 skatt på vinsten istället för 1 på beloppet som man gör ett investeringssparkonto. Och då kommer det till den här optimeringsfrågan. Vad är bäst? Aktie och fonddepå eh, eller ett ISK? Konto. Man betalar 0,12 procent fondskatt också, tror jag. Men i alla fall. Och då är, till exempel för 2019, så, är det, så, kan, så brukar jag säga så här, att om man har en beräknad förväntad avkastning på över 1,5 procent, så är det bättre med ISK. Jag brukar prata till och med om, liksom räknar man på 3 procent, så, så är det mer lönsamt med, med ett ISK. Så jag skulle säga så här, att försöka Fatta investeringsbeslut på vad som ger lägst skatt är dumt. Så jag säger för det att, ja. för igen. Att, för, att, för att försöka skatteoptimera på sådana saker, så att, man, liksom, att det ska vara ett köp eller säljbeslut, då tycker jag ofta att man, att, att man gör fel sak, faktiskt. Att man har fel fokus på, ja, på varför man Ja, man har fel alltså. fokus, precis. Så jag, jag skulle ju säga så här, att ta... Liksom, om, om, Tipset man, till Johan då? Ja, tipset till Johan, alltså det, det är svårt att säga, men för man, där kan finnas faktorer som vi inte vet. Men det generella tipset, allt annat lika, mm. om man ska bara titta ur synpunkt, så brukar jag säga att det är bättre att sälja av eh, och flytta det till ett investeringssparkonto, för i längden kommer det bli lägre skatt. Det kan till och med vara så här, har du en fond i en aktiefonddepå, av den i en på eh, och till, flytta pengar till ett ISK, köp tillbaka fonden där. Mm. Så att jag, jag skulle säga att det i så fall brukar vara det generella tipset i en sådan situation. Att låt inte det vara så att jag kan betala en hög skatt nu. Om jag säljer så det är bättre att låta det vara och inte betala någon skatt. Eh, är ju att det blir ju en, skatten bara ökar till en om du hade satt den i iska men då är vi tillbaka på den där känslan. Åh Gud vad jobbigt, då säljer jag av detta för att betala skatt eh, och så gör man ingenting. Nej, precis. Där kanske är någon annan läsare som har en annan åsikt. I så fall får man gärna skriva det i kommentaren om man tycker att jag har fel i detta resonemang. Men jag har i, liksom, ungefär samma, för mig är det ungefär samma tanke som med den här Cut your losses short. Att om jag har köpt någonting och det går ner i värde och jag har någonting som har gått bra och gått plus, så säljer man ofta, säger man också, jag ska sälja det som har gått upp för att jag ska hämta hem, säkra hem vinsten. Men så behåller man det som har gått ner. Mm. När det smarta borde det egentligen vara att göra precis tvärtom. Sälj det som har gått ner, det du förlorat. Alltså döda förlusterna så fort som möjligt och sätta pengarna i en vinnare istället. Hänger du med? Du ser väldigt zonad ja, ut. Nej, jag har inte zonat ut och Jag bara började tänka på det där med att äh, inte sälja. När, inte sälja liksom, vi har ju mm. pratat om det där, att inte sälja billigt. Det. Men det var ja. inte... Det var jo, inte men, det. Nej, men, det, men det är samma sak. Det är, ja. det är lite så här, vi tenderar vi att tenderar sälja det som har gått bra, för där har vi en positiv känsla. Det mm. är inget mm. som går emot mot att, att sälja av det. Mm. Men vi har väldigt mycket emot att... Vi mår ju dåligt med röda siffror. Ja. Liksom det, alltså det, man ska inte så vi blir lite passiva men Vi blir det. passiva och vi liksom chansar. Och detta återkommer, vi har pratat om detta i tolv misstag vi har gjort vi har pratat om detta med järnkoll på pengarna med Elin också, till exempel att, eh, säga, att du får lite säga att du ska sälja en bostad, du får lite högre än bostads... Eh, du har gått utgångspriset. Och så säger personen så här, ja men du kan få 100 000 mer, men då får du ställa in visningen och så köper vi huset. Men, eller så säger personen, ja, men du får hundratusen mindre än du har gått ut med och du får ställa in visningen. Ja, det känns det som en... Du kan ju lika gärna ha visningen. Ja, du kan ju lika gärna ha det. Ja. Ja, eller hur? ja, eller hur? Så när vi har en förlust, liksom, så är vi mycket mer med om att vi kan chansa. Ja, liksom. mm, precis. Ja, bra. Ja, så, att så, så funkar det liksom Därför... här, här också. Mm. Sen är inte det ett lysande exempel just där, för att man kan skrapa på ytan. för så här, Vad ger bäst sannolikhet? Ja men Har jag visningen så kanske det kommer någon med. Så där finns begränsningar, men just den initiala känslan ja. är samma. Mm. Ehm, mm. Bra. Ska vi ta nästa fråga? Då tar vi nästa fråga som kommer från Leif. Mm. Om jag tror på en allmän aktienedgång i stort i hela världen fram till cirka mitten av 2020, vad rekommenderar, vad rekommenderar du då att investera i? Mm. Det här är spekulera i en aktienedgång då alltså? Ja. Alltså jag är ju ingen fantast i att spekulera i att försöka tajma marknaden på det sättet. Jag påstår till och med att det inte går och att eh, det kostar investerare ofta både en och två och 3 procent om året i årsmedelavkastning. Så jag, vi spekulerar inte, jag avråder folk från att spekulera i försöka tajma marknaden. Där är många kända citat, allt från mer pengar förlorats på att stå utanför marknaden, att vara i marknaden och gå med i förlusten. För problemet är ju ofta att man behöver köpa grejerna i förväg. Och då behöver man ju köpa, liksom så som vi pratade om här om veckan att för att få de stora vinsterna måste man ju köpa det som går mot konventionell visdom, det som inte är populärt. Till exempel, vi har ju pratat om guld i flera år. Det har inte varit populärt. Nu börjar guld bli, bli populärt. Nu har guldet ökat och är på högsta pri, priserna någonsin. Eh, men när vi pratade om guld så sa folk att det är en barbarisk relik och det är en sten i ett kastavall det ger ingen utdelning, den växer inte. Alltså, du vet, den Vissa sa det, ja. ja. Eh, på samma sätt, så att, skulle jag vara liksom övertygad om att den aktien någon gång ska komma, vilket jag är, men jag vet inte när den kommer, Ja, men det är därför jag försöker, vi försöker ha en strategi som är, kan vara likadan oavsett vad som händer på marknaden. Det var därför vi gjorde det här avsnittet om rikets tillsammans eller vi säger så här, välj en tioårshorisont så att den här nedgången kan både gå upp och ner. Men om man nu då är övertygad om att man vill spekulera i nedgången så finns det då två grejer. Det ena är, är då, skulle jag säga, kontanter. Att faktiskt helt ställa sig utanför marknaden. Uh, och det är det som man brukar säga har störst optionsvärde, alltså du har flest alternativ, då har flest options. Eh, det andra skulle jag säga är korta räntefonder, eh, skulle också kunna vara ett alternativ. Eh, men då står man, då har man en neutral avkastning medan börsen rör sig. Om man nu är helt hundra på att börsen kommer att gå ner, ja men då kan man ju spekulera mot marknaden. Men det brukar ju ofta vara väldigt svårt, alltså att man gör det som man kallar för att man blankar marknaden mm. eller mm. går kort mot marknaden. Eh, vilket gör att om då börsen går ner med 1 då tjänar man 1 Går börsen ner 10 då går ens eget plus 10 Men det funkar ju tvärtom också. Att om börsen går upp 10 ja då förlorar du 10 eh, ja, procent. Ja. Varför jag ogillar dem, är för att om du äger någonting på lång sikt, alltså du går lång, som det heter, så, så har jag en maximal begränsad nedsida till, till 100 om jag äger någonting för 100 kronor så kan det maximalt i värsta fall bli värt noll. Yeah. Eller hur? Om jag blankar någonting eh, så, så finns det liksom ingen gräns. 100 till 0 är noll en gräns. Jag kan inte bli värd minus. Är ni med? Men om jag blankar någonting så kan ju något teoretiskt gå hur högt som helst. Yeah, det det är ja, det kan ju vara jobbigt. Vilket gör förlora. att den förlor, förlusten är inte begränsad. Nej. Utan förlusten kan jag bli hur stor som helst. Mm. Och, och då brukar också folk fråga sig, men hur, hur går det till? Hur kan man tjäna pengar på att något går ner? Ja, men bra fråga. Hur gör man det då? Alltså, ja. Hur går det till? Ja, men I sitt enklaste form så säger man så här, säg att du äger en aktie, för, en Ericssonaktie för 100 kronor. Och så Vad jag gör är att jag lånar den aktien av dig. Så jag gör ett aktielån. Jag lånar mm. den aktien av dig och sen säljer jag den på marknaden. Då har jag ju fått 100 kronor, eller hur? Och mm. Sen så vill ju du ha tillbaka din aktie, för jag har ju bara, ja. eh, har ju bara lånat den. Ja. Eller hur? Då är ju min spekulation att eftersom jag har sålt den för 100, mm. då kan jag köpa tillbaka den för 90. Eller hur? För att den har ju sjunkit värde ja. från 100 till 90. Då köper jag den för 90 kronor och så ger jag tillbaka aktien till dig. Mm. Eller hur? Men jag fick ju 100 kronor när jag sålde den. Jag fick köpa tillbaka den för 90 kronor. Så alltså har jag... tjänat 10? Nej, jag har tjänat 10. Okay, yeah. mm. Hänger du med? Jag sålde ja, den för 100. Tydligen så. <laughs> Ja, men det är lite klurigt. Okej, jag har tjänat 10. Jag ska nu inte ge mig in i... <laughs> I blankning. Nej. Men hänger du med på teorin? Så jag, har lånat, jag har sålt någonting som jag inte äger yeah. och fått pengarna i förskott. Mm. Eller hur? Och sen så måste jag ge tillbaka aktien till dig. Ja, då måste jag köpa tillbaka den. Och Då köper jag tillbaka den för 90. Mm. Då har jag sålt den för, eh, för 100. Jag köpte tillbaka den för 90. Mm. 10 kronors mellanskillnad, så de behåller jag. Och du har fått dina aktier. Mm. Eller hur? All ja. Alla är nöjda. Mm. Problemet där är, jag lånar en aktie av dig, säljer den för 100 kronor. Sen ökar den till 110, mm. eller hur? Och jag, du säger nu vill jag ha tillbaka min aktie. Då måste jag ju köpa tillbaka den för 110 och då har jag förlorat 10 kronor. Eller hur? Ökar den till 200, då har jag förlorat 100 kronor. Ja, man brukar inte bara ha en aktie. Nej. Man Nej. <laughs> har ju kanske 100 många, eller... Ja, jag precis. Vet. Så att det, detta är vad som kallas för blankning. Det andra är att det finns då något som kallas för futures eller certifikat som, gör också, som heter så här, till exempel Exact Beer. Beer. Nej, gud vilket dåligt uttal. <laughs> exakt öl. öl, exakt björn, yeah. bear. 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 Mm. Uh, uh, som då du köper den och sen så går den spegelvänt mot, mot Stockholmsbörsen till exempel. Den finns med olika hävstång och sånt. Jag är ingen fantast, det var många år sedan jag ägde sådana, så att min, mitt generella råd är spekulera inte i aktienedgångar. Mm. Men vill man göra det teorin, så är detta teorin. Nordnet har jag förresten också lanserat att om man äger massa aktier så kan man låna ut det här. För den andra fördelen är när du lånar ut din aktie så kan du säga så här, jag vill ha betalt ett halv procent om året. Eller en procent utlåningen. I ränt för utlåningen, alltså som en ränta. Är du med? Och det är det ett sätt att äga, pengarna, äga tjäna pengar på ä, att äga aktien även om den inte då går Vad upp. kallas det på Nordnet då? aktielånsprogram, tror jag. Mm. Jag tror de fick pris för så här årets innovation för det där. Så att gillar man det, man vill bli kund på Nordnet, så kan man använda vår sponsrade länk eh, då, som är i anslutning till, till avsnittet. Men som sagt, jag är ingen fantast av att direkt äga aktier, utan vi äger ju bara fonder och vi mm. kör dessutom fondrobot för det mesta. Men jag tänkte så här, det är ändå en, en allmänbildningsfråga, ja, att, att man kan tjäna pengar på att aktier går ner. Eh, dock är man ju ett litet, litet, litet arsle när man gör det för att man vill ju inte att det ska gå bra för företaget. Nej, för jag tänkte på det som hände med Elon Musks... Ja. Eh, det var det Teslaaktier? Ja. Ja, det... Att folk blankade dem? Ja, och, och han ja. blev så himla knäckt. Inte de... knäckt, förbannad. Ja, han blev arg. Det blev ja. han och, ja. och gjorde saker, och skrev saker på Twitter. Och att jag skrattar. Äh. Det är inget roligt. Ja, men Det är verkligen... det, är det inte. Det, det är, för det är att blanka en aktie, det är ju som att säga så här... Alltså om jag skulle blanka liksom ett par vänner man går till, så bara, ah, men jag hoppas det går till helvete för er. Jag tror att det kommer gå till, till helvete, helvete och jag tänker tjäna pengar Pinga på det. det. Ja. <laughs> Nej. Ja. Jo, men, ja, men det är så det är. Ibland så pratar man om att man ska förbjuda det och sånt. Det är en annan diskussion, men det, mm. men det går i alla fall. Mm. Bra, ska vi ta nästa fråga nummer sex? Fråga nummer sex handlar om räntefonder. Versus sparkonto? Bernt-Inge frågar. Mm. Jag tittade på avsnitt 64 om räntefonder med stort intresse. Dock saknade jag ett resonemang om hur sparkonto med insättningsgaranti ställer sig mot korta respektive långa räntefonder under olika scenarier som vid uppgång respektive nedgång av marknadsräntorna. Mm. I nuläget är det väl mer troligt att marknadsräntorna går upp eller ligger kvar än går ner. Eftersom räntan på sparkonto följer marknadsräntan upp men räntefonden tappar i värde vid ränteuppgång talar det väl för sparkonto. Mm. Mm. Bra, så, så frågan är, här. Frågan är så här. Räntefonder går inget vidare nej. just nu. Så varför ska räntefonder ha en risk att det kan gå ner när jag istället kan sätta pengarna, pengarna på exempelvis ett sparkonto med insättningsgaranti hos på 12 månaders sikt och få 1,15 procent eller två års sikt och få 1,50 eh, och Det är väl helt rätt resonemang att idag för de korta räntefonderna, alltså de som är lägst risk, så är detta definitivt ett alternativ. Eh, det är definitivt ett alternativ för liksom likviditets eller penningmarknadsfonder, alltså de fonderna med lägst risk än med lägst risk, lägst avkastning. Så sparkonto är ett alternativ. Sen skulle jag ju dock säga att som på räntefonder och långa räntefonder så är det lite som att jämföra så här, nej men ska jag ta liksom en elskoter, en cykel eller promenera? Liksom, det, det är ju långsammast att promenera eller det går liksom snabbast med alltså det, så det, det är olika saker, man köper dem i olika syften. Så till exempel Varför vi har från vår portfölj är för att detta är en långsiktig portfölj. Under den, eh, långsiktig, de 10 åren eller tjugo åren, då kommer ju räntan röra sig och vi, det gör inte så himla mycket. Nej. Eh, och att, liksom, visst hade man kunnat försöka sitta optimerad, men då är vi där att vi spekulerar i framtiden igen. Hur kommer liksom räntan gå upp eller hur kommer aktiemarknaden röra sig? Och Sen tror jag att liksom vad man behöver vara uppmärksam på, det är vilka antaganden man tar man gör. Som till exempel här hör jag ju indirekt att Bernt-Inge har ju gjort ett antagande om räntan. Han mm. säger så här, idag är väl med att marknadsräntan går upp eller ligger kvar. Och jag är så här, jag är inte så säker. Om jag skulle göra en spekulation, jag hatar att spekulera i framtiden för jag tror inte på att det går. Så jag, jag, liksom, jag fattar inte så mycket beslut på det. Men jag har ändå, om jag ska ha en åsikt så skulle jag satsa mina pengar på att räntan kommer gå ner mer. Och detta går också mot konventionell visdom. Men jag, liksom här, när, jag, när jag tittat och läst mycket och tittat liksom på det här med, som vi pratade med makroekonomi så tror jag att sannolikheten är större att räntan kommer gå ner för att vi har, liksom, vi har inte löst de här problemen efter finanskrisen. Och Om vi har så här låga räntor när ekonomin till synes ska gå bra mm. så är det tvärtom, tror jag, att när ekonomin kommer att gå sämre så kommer man fortsätta sänka räntan. Hur, hur, hur hög är räntan nu? Är ja, det är lite olika. Jag tror i USA är den 2 procent, i Sverige är den typ 0 eh, procent. Men då kan alltså. man ju inte egentligen... Jo, du kan, kan, kan ha negativ ränta. Ja. Vilket, eh, jag tror, se, alltså det beror på vilken tidshorisont man tittar på. Jag tror att vi har en negativ ränta i Sverige också. Så att, ja, jag skulle inte satsa mina pengar på att räntan kommer gå upp. Mm. Eh, och, och då, och, och varför är detta också intressant? Jo, men det är ju det vi pratade om i avsnitt 64. Räntefonder är ju lite ointuitiva, för det är så att när räntan går ner så ökar de i värde och när räntan går upp så minskar de eh, i värde. Så det är som en, som en sån här, vad heter det, gunga. Mm. Eh, vad heter det? Gungbräda, som en gungbräda. Men då kan man kolla i avsnitt 64. Så, att ja, så korta svaret är ja, sparkonto är ett definitivt ett alternativ på kort sikt, men inte på lång sikt. Det är inte i en portfölj som är över tio år. Mm. Då tror jag att räntefonderna är bättre att ha sin portfölj så som det ska vara. Och Hade vi inte haft till exempel Rikets Sammansportföljen där har ju de här långa räntefonderna ökat med 50 procent sedan 2008 trots att alla har sagt att nej, räntorna ska gå, gå upp. Mm. Så att nej, där finns inget som talar för att räntorna ska gå upp mer än att de är låga. Och bara för att de är låga betyder det inte att de ska gå upp. Nej, vi, vi tror det. då. Vi vill att de ska... <laughs> ska vi ta den sista frågan? tar vi den sjunde sista frågan. Eh, som kommer från Anna, och hon skriver så här. Hej, kör idag en 80-20-portfölj där jag har 20 av sparandet i AMF Räntefond Lång. När jag läst lite här inne verkar det som folk avråder från att ha kvar denna, då räntorna eventuellt är på väg upp och då lönar det sig inte med långa räntor. Rätta mig gärna om jag har fel. Borde jag byta till någon annan räntefond, i så fall vilken? Nu ja. Ja, var vi inne på det här ja, ja, att räntorna borde gå upp. Ja. Nej, återigen, välj en, liksom välj en portfölj som du skulle kunna ha i tio år. Och då vill man ha långa räntefonder av vissa liksom, anledningar. Och om inte det är liksom tio års horisont. Alltså så här, Jag tar det från ett antal. Välj en strategi efter ditt mål. Mm. Sen skit i vad som händer på marknaden. Eller vad folk säger. Eller vad folk säger. Mm. Det är inte en sanning att räntorna ska gå upp. Det är inte en, en sanning att bara för att det är mycket pengar, att det kommer bli inflation. Det är, det, det är ju som de också säger i den här Big Short-filmen. Det som ställer till det för en är inte det man inte har en aning om. Det som alltid ställer till det för en, det är det som är sant, som man tror är sant, som sen visar sig inte vara det. Och detta är en, återigen en sån grej. Så jag är så här, när det gäller portföljkonstruktion, bygg en portfölj som du kan vara med i tio år oavsett vad som händer. Och sen håll dig till den så länge inte dina mål ändrat. Så om du har en 80-20-portfölj, där du har, 20 eh, av, du har 80 aktier och 20 räntor, ja men då skulle jag inte sätta 20 i en AMF-räntefond lång. Utan då hade jag kanske tagit 5 korta räntefonder, 5 långa räntefonder, 5 reala räntor, 5 globala räntor. Det är en mycket bättre räntekorg än att ha allt i AMF-räntefond lång. Mm, mm. Så att jag, jag tror ju på att det är därför jag försöker liksom sprida folk såhär, men varför har du liksom 20 fonder i din portfölj? Nej, för jag har inga överlappande fonder. Jag har en räntefond som ska skydda mot inflation. Jag har en räntefond eh, på kort sikt för likviditet. Jag har en räntefond på lång sikt för att ta nytta av ränteförändringarna. Vi har en räntefond i olika valutor om den svenska kronan förändras i värde. Det är ett mycket bättre sätt att resonera Äh, än att resonera, kommer räntan gå upp eller ner? För det är omöjligt att svara på. Mm. Men däremot är det mer möjligt att sätta ihop en portfölj som fungerar över tid. Ja. Så, att, så, så skulle jag säga, och det går i linje med till exempel så, hur mm. lysande fondroboten som vi gillar, hur den funkar och så. Mm. Bra, så att det var ett litet rant kring eh, räntefonder. Jag tror, jag tror vi ska göra ett avsnitt om det där med eh, eh, så här, antaganden som folk gör. Som kanske inte är som helt... Som vi också själva har gjort. Som vi också själva, gör. Mm. Som vi också själva mm. gör. Men oftast... Alltså, alltså bland annat det då att räntorna är låga, så då borde de gå upp. Men ja. det är ju inget som säger det. Det Nej. finns massvis med sådana ja. saker som vi gör hela tiden. Ett annat sånt som jag också har haft fel, eh, som jag håller på att ändra, det är som man säger men nu trycker centralbankerna pengar, då måste inflationen öka. Alltså, nu har man tryckt pengar sedan 2008, inflationen har inte ökat. Mm. trots att det var en sanning. Mm. Med, äh, folk säger så här, nej, men om räntan äh, äh, går upp, då kommer aktier falla i värde. Eller räntefonder, äh, aktier är bättre än räntefonder. Det är inte heller alltid sant. Alltså får vi en nedgång så kommer räntefonder äh, då överprestera mot aktier. Räntefonderna förra året, under 2018, överpresterade mot aktiefonderna. Det är inte så många som tänker på det för att vi är så vana vid. Och det är, de här, det är de här antagandena som man gör lite omedvetet som kommer att ställa till det för en. Finns en jag kan länka till, finns en för den, för den som vill läsa på mer, som är lite nördig, som jag, Hassman Research, de har så här market comments, de skrev en jättelång sån här artikel som jag läste på flyget från Kenya eh, som handlade just om här assumptions. Vad är Husman? Det är ett amerikanskt fondbolag. Eh, som, är, som gör sin egen research också? Som också. Gör sin egen research. Ja, de skriver så här marknadskommentarer och de skriver liksom mycket om det här att eh, just till att många tror att bara för att eh, vi, har högre, eller vi har höga aktievärderingar så tror alla att de måste gå ner. Nu, liksom att det måste gå ner eftersom det har gått så mycket upp. och Vi själva pratade om det i höstas. Ja, men vi har P tal över 30. Det borde gå ner till det historiska snittet på 15. ja men om, om det var så att aktiekurser gick ner bara för att de har gått upp länge, ja då skulle vi aldrig haft IT-bubbla. Liksom. Så att, eh, det är den typen Fast där kom det ju ner till slut ändå. Ja, men till slut. ja, Men det höll ju på länge. Mm. Så att det, och det var ju andra saker som gjorde att det föll snarare än att, bara för att det var högt. Jag tror det handlar också om att vi människor har så svårt för att, för att se att förändring mm. verkligen sker och vi behöver hänga med. Mm. För det kommer inte bli som det var innan som vi är vana vid, utan det sker förändringar mm. som vi bara behöver hänga med i. Ja. Mentalt gör vi inte det. Nej, Nej. Nej men precis. precis. Mm. Bra, jag tänker nu har vi pratat i snart en timme. Så yeah. är det är dags att eh, runda av. Yeah. Och är det så att du gillar det här avsnittet och du lyssnar på din podd, glöm inte bort prenumerera, tipsa gärna andra kompisar eller så här. Eh, tittar du på detta på YouTube, tryck på prenumerera eh, så att du får, och tryck även på så att du får notis om nya videoklipp. Vi kommer ju med ett nytt avsnitt varje söndag. Du har lite lobbat för semester eh, i sommar. Och du bara, nej, vi ska inte ha semester. Nej, precis. Eh, det var roligt. Eh, det var någon som, för jag var ju sen nu med det här förra avsnittet, två dagar på bloggen. Och då kom ju protesten, vad är dag avsnittet? Det är ingen jävla semester. Nej, det är, är faktiskt ingen jävla semester. Vi småsparare sitter här och väntar. Så att, <laughs> ja. som, som det ser ut nu så kommer vi nog klara en, hela sommaren med mm. poddavsnitt. Vi har mm. ett par förinspelade och vi, ett par ska vi spela in också. Nyhetsbrevet kan man prenumerera på, kommer en gång i månaden, överst .se, och sen lite på Facebook och sånt är vi. Men framförallt så har vi börjat hänga med på Patreon, som är liksom stället där där man kan sponsra oss, komma med ett litet bidrag, typ att vi brukar säga bjuda på en kopp kaffe, en, en liksom 30, 40 eller 50 spänn. Mm, det är lite inte stora de, belopp. Inga nej. stora belopp. Det, det, de hjälper oss att göra de här, att vi behöver inte ha en sponsor till varje avsnitt, vi behöver inte göra reklam. Nej, du i varje. kan sitta i två dagar och göra research. Ja, precis. Mm. Och framförallt det som är roligt nu, att precis innan jag åkte till Kenya så hade vi eh, det första frågesvaravsnittet, alltså ett live, Patreon, vi, ja. På Patreon. Så mm. vi satt faktiskt, jag tror vi var 25 pers, som hade en sån här digital fiket samman så Vi satt och folk ställde frågor. Allt från eh, tips, hur gör vi graferna? Till hur kan man tänka hur kan man testa i olika portföljer? Till hur kan man tänka kring pension? Hur kan man tänka kring guld? Mm. och Det var liksom folk hjälpte varandra. Vi tipsade om så, ja, men Du vet, har du tänkt på det här och du kan göra. Så att det var superpoppis. Så att det kommer vi göra om kanske en gång i månaden. Eller så, mm. så att man får lite, lite mer exklusiva grejer plus eh, att vi pratar om vissa kanske, investeringar som vi inte alltid pratar om på, på bloggen. också. Så att, mm. Då kan man gå in på patreon.com rika till, eh, tillsammans. Om vi tittar lite på kommande avsnitt så kommer det här nu två avsnitt med Erik Strand. Eh, som har varit gäst tidigare i, på bloggen flera gånger. Vi kommer prata om eh, då just lite marknadsläget, guld, eh, aktier, eh, massa läsarfrågor. Mm. Eh, faktiskt helt avsnitt är bara från frågor till Erik, ja. till Erik från mm. er eh, läsare. Och Sen lite längre fram så kommer vi göra ett ett avsnitt om Ramit Sethis nya bok som heter den I will teach you to be rich. Jo, men han har ju skrivit en sån bok innan. För tio år sedan, det var en men av de första han... böckerna vi läste faktiskt Ja, och den har var gjort Thailand. stort avtryck på oss. Absolut. Men nu ja. har han gjort en Reviderad version. Ja, så Och så att skriver vi... han också om sina misstag. Ja. Jag tänkte inte på detta förra gången, men nu kommer det här. Ja, precis. Ja. Framförallt vi fick han skit för sparkonton, har jag för mig ja. att det var. Mm. Men eh, i alla fall, så att den kommer, jag kan inte säga när den kommer, men den kommer i alla fall i sommar. Ja. Eh, kanske mot slutet av juli, augusti. Så vill man liksom läsa med, i den boken och liksom hänga med så är det faktiskt, jag ska nog tipsa om den. Den finns dock bara på engelska. Ja. om Man köper den på Amazon eller något sådant. Vi har så. den på Kindle. Ja. Mm. Ramit Sethi, I will teach you to be rich och den ja. nya 2019-upplagan. Mm. För jag tänkte så att jag, jag har alltid en ambition att vi ska göra bokavsnitt och sen glömmer jag alltid bara så mycket tid det tar att man ska läsa igenom mm. den och göra reflektion. Men att jag skulle vilja göra att vi gjorde mer av det. Ja, faktiskt. Mm. Bra, med det så tänkte jag bara säga så här, tack för ja, idag. Tack. Och så ses vi nästa söndag.